tänker på barnen i planeten. Det är denna Hitler och Mussolini som har kontakt med den här Englands prins och Carl Gustav kungen som har den här barnorgler under havsbotten. Och det är såna här människoköttätare, de har den här slaktindustri med barn och spädbarn och ungdomar, vuxna och pensionärer. Och det är Carl Gustav och Englands prins, de har den här slaktindustrin under Norden. Det är sinnessjuka människor, det är såna här ritualmördare och satanstyrkare inom polisorganisationen i Norden under Norden. Och i England under England. Och i alla länder också. Och i planeten, det är såna här soldater och poliser som har med Texas Rangers från USA som har människokötterätande ritualmordet satanstyrkan med FBI och CIA och de andra säkerhetspolisorganisationerna i planeten jorden och på planeten jorden. Det är sinnessjuka kannibaler och ritualmördare och satanstyrkor och blotare och kannibaler och såna människokötterätare som knullar spetbarn och småbarn och ungdomar och vuxna och pensionärer. Sen äter de upp spetbarnen och småbarnen och ungdomarna och vuxna och pensionärerna efter knullandet.